Den här filmen kommer att handla om uttryck med variabler. Det här är en sträcka. Och den här sträckan är x lång. Den uttrycker vi med variabeln x eftersom vi inte vet hur lång den här sträckan är. Här har vi en annan sträcka. Den består av 1y, 2y, 3y och en sträcka som vi vet är 3. Båda de här är uttryck för någonting. Och istället för att skriva det som y plus y plus y plus 3 så förenklar vi det till 3y plus 3. Och det är ett uttryck. Med hjälp av de här två sträckorna nu, det vill säga 3y plus 3 plus x där, så skapar vi en rektangel. Och rektangel vet ni att de här sidorna är lika långa, 3y plus 3, den har vi där uppe också. Och motsatta sidan till den här sidan som är x har vi x på andra sidan där. Om vi nu ska uttrycka den här omkretsen, ja, då får ni titta noga här nu. Därför att den här sträckan här nere, det är den första vi går på omkretsen och den här sträckan är 3y plus 3. Sen går vi den här sträckan som är x lång. Då har vi gått halva omkretsen. Sen fortsätter vi att gå den här sträckan som är lika lång som den där nere. 3y plus 3. Och vi lägger till den till vår omkrets. Och sen avslutar vi med att gå den här sträckan här som är då x lång. Nu ska vi förenkla det här. Förenkling använder jag som ett ord där nere. Eller vi ska samla likadana. Vi ska samla y för sig, x för sig och treor för sig. Ja, treor, det vill säga konstanten 3 här. Inte 3y, för den här trean talar ju om hur många y vi har helt enkelt. Vi börjar samla ihop y-na och vi har 3y här. Och 3y där kommer att bli 6y. Sen kommer vi slå ihop 3 plus 3. Det är sträckan vi har där och det blir 6. Och sen blir det 2x på slutet. X plus x blir ju 2x där. Då har vi förenklat vårt omkrets här. På det här sättet. Samlat ihop likadana. Nu ska vi beräkna omkretsen. Om vi vet att x är 4 och den här yt är 5. I matematikboken kan det stå så här. Beräkna värdet av uttrycket 6y plus 6 plus 2x om x är lika med 4 och y är lika med 5. Det är ungefär samma sak som vi gör här. Det är bara att det här uttrycks på ett annat sätt. Men det här som står här ska vi räkna ut när x är 4 och y är 5. Då gör vi så här. Vi börjar med att skriva upp vårt förenkling här nere. Det vill säga 6y plus 6 plus 2x. Och då är det ju så här att istället för y där ska vi byta ut det mot 5. Och då måste vi ju komma ihåg att 6y betyder 6 gånger y. Och vi ska byta ut vår 4 här, vårt x här mot 4. Så här kommer det stå 2 gånger 4. Och då skriver vi det på det här sättet. 6 gånger 5, det är för att y är lika med 5. Plus 6, det förändras ju ingenting. Plus 2 gånger 4. Det är för att x var ju 4. Och då är det på det sättet att då räknar vi ut att 6 gånger 5 är 30. Och 2 gånger 4 är 8. Och då får vi så här att vi börjar med att skriva vad det här blir på ett förenklat sätt. Det vill säga 30. Plus 6. Plus 8. Och sen lägger vi ihop allting. Det vill säga 30 plus 6 är 36. Plus 8 som blir 44. Bra. Då har vi räknat ut omkretsen på den här rektangeln här borta.